Jokke jegge jokomoki marsnanin. Sami dodje vododus. Stipente veddi asa kitoke muittulvissei. Sami dojari. Jeli daidari godi otsumusan gaibadusait ollidi. Jokomoki marsnan le ainesemmo sedje gono sami dojare je daidare. Besi sia berkot je didoit vosidit. Dojar Nilsjön labba. Otipjegi asa kitok stipente vodtjoj. Ja den deti besi vosadusav sami dodje vododusan etnit. Sån jorla le dodestos dodje sorki stavstipente vodtjot. Givetvis ett erkännande, mycket publicitet. Beställningarna blev fler. Och jobbet blev fler, mer. Så ja, sen har jag slöjdat. Ja, dag ut och dag in sen februari förra året. Jag når det godi sitt i dojinberget, det är sådana äkta bagados. Köra på bara. Alltså, det är ju, jag tycker det är hur kul som helst. Så det är slöjda, se till att göra klart grejer och gör flera grejer. Alltså många projekt åt gången. Man blir bättre.